quieres más. Ni skulle bara veta hur många år det tagit mig att nå fram till den här punkten. Att närma mig mitt samiska arv. Taj, lissane. Kuras meht kölle jävrite. Meht sitte bult. Farfar lämnar allt. Sin jord, sitt språk, sin kultur. Men slutar han någonsin tänka på samiska? Ja, det sarra vet ju, nibine. Naoti. Och vad hände med hans land? Vårt land, Vorbejaur.